dag igen. Ser ni något speciellt där i bakgrunden? Jag har ett hål i bilen. Det var jättebra nu när jag var ute och hämtade någonting. Jag beställde ett plexiglas som ska vara där för fönstret. Jag kunde ju faktiskt se bak och kunna se ut. Så det är ju en bättre säkerhetsdetalj. Jag hade lite problem att få bort filtmattan där, för det är en sån här tjock glasfibermatta. Jag fick gå efter multiverktyg jag har sett på sågen så jag skulle få bort det. För alltså det var fruktansvärt att få bort den där. Jag blev lite krokigt av vint, men den ska ju bort, så att who cares. Nu ska jag bara vika över själva mattan som jag hade lämnat kvar så att det blir fina kanter. Och så ska jag sätta lite lim på den här mattan så att den ligger plant mot plåten där kring hålet. Sätta klämmor på det. Det blir nästa projekt. Så där. Nu har jag satt lim där. Det blev sån här svart, vad det nu heter, Sikaflex. Som man sätter kring fönster. Det tar ju faktiskt fast. Så det blev svart sånt. Och så har jag på de där klämmorna nu några timmar. Oj! Ja, nästa projekt nu det blir att skruva isär sängen. Ja men hörni, oj. Det här var skruvat. Jag har skruvat isär en säng. Jag har inte räknat dem, men det var många. Och gångjärn. Då fick jag mera gångjärn. Jag som har tillräckligt. Men ja. Jag måste gå och hämta mitt kaffe. Och så har jag hjälpredan. Handflisar. Rensa tänderna. Så ska vi ta oss in här i bilen. Nu är det ju det här batteriet här. Jag har tagit isär den där lådan. Ni behöver inte bry er om den där. Jag har inte sågat i batteriet, jag lovar. Jag ska såga av de där benen. Jag ska ju ha en soffa här. Och sen då, vad har vi för problem? Ja. Jag kan inte förstå. Jag vet inte om jag är dum eller. Men det här är ju inskruvat i plåten i balken. Och jag får inte bort skruvjävlarna. Oj, nu svor jag. Men ja, jag får inte bort skruvarna. De sitter där de går bara runt. Så, ja. Med sängen nu då så får jag göra en liten rockad. Man ska alltid ha flera planer när man gör någonting. Annars är det kört. Och så sa jag ju för säljarna att om jag hittar någonting så postar jag. Och ni vet ju vem ni är, jag säger inga namn. Men jag tänkte, vill ni ha tillbaka sågblad eller? Så kan jag posta det. Det var lite rostigt, men jag hittade det här under mattan på golvet. Så att, ja. Så långt har jag kommit. Sen ska jag ta ner den här smart-tvn. Jag tittar ju aldrig på tv hemma. Jag har inte tittat på tv på flera år. På vintern har jag på en liten brasa som brinner i tvn. I värsta fall har jag ett akvarie. Det är det enda. Så jag är verkligen ingen tv-tittare. Istället så ska jag göra skåp här. Och så här bakom mig så ska jag göra skåp. Ja. Så jag tror att det blir som en
en liten skåprad här. Orsaken till varför jag vill ha lägre säng, det är ju för att när det är så här litet utrymme så blir det ju så himla smått. Det är som bilen krymper ännu mera. Men har man en lägre säng, om man inte har för stora väggskåp, så blir det som, det känns luftigare. Så det är orsaken. Och dessutom så har jag inte så mycket bagage att sätta liksom här i bagaget. Eller garaget. Hur ska jag komma ihåg och vänja mig att säga garaget? Det där är garaget. Nåja. Fönstret där framme. Det börjar väl så smått bli torrt. Det där sikaflexen jag satte på. Så det är ju också en grej. Köksbänken, den gjorde jag ju som klar igår kväll. Men jag vill inte sätta in den innan jag har gjort skåpen och sådär. Utan den får vara i garaget. Jag ska bära ut den på inglasningen istället. Men ja, vi tar väl en tur så får ni se. Den är inte svart. Jag ska vara försiktigt här med mina dojor. De är herrans bekväma. Passar mina fötter. Men så där blev bänken. Och så här är den här. Jag skruvade ihop den så där lätt igår bara för att se så allting passade. Och det här då, det kommer ju bara att sättas ner i en dunk. Som jag kommer bara att borra ett hål i locket så att det passar. Och sätta ordentligt för så att inte någon packning så att det inte börjar lukta. Och så tömma den ofta. Man ska ju inte... Jag tänkte bara sätta in någon sån där, en liten bit av som man har i toaletter, i husvagnar och husbilar. Jag tänkte sätta i sån vätska i den varje gång jag har det, så det börjar lukta. Ja men. Och så hittade jag en smalare dunk på Rusta. Men alltså vad de kan betalt för en plastbit, det är ju hutlöst. De är ju inte kloka. De är inte riktigt kloka. Så i alla fall nu då, medan jag bort hyllorna där, så ska jag mäta ut och sätta fast öglor på botten så jag kan sätta spännband runt dunken. Bägge dunkarna såklart. Så får jag mäta ut hålet sen då för de här rören som ska gå ner. Så det är väl så långt jag har kommit nu då. Jag tyckte jag skruva bort skruvar i sängen och det fanns mera skruvar och skruva. Och sista biten där bak, där fick jag då ta och sticksågen och såga av. Annars så skulle inte jag har förstört panelen på väggen annars. Man brukar få saker dit men det är svårt att få bort dem ibland. Nåja, nu ska jag dricka kaffe och sen ska jag börja finula på, oj en mygga, nu kommer de där små rackarna. Så ska jag börja finula på och flytta ner batteriet och sätta fast det. Nåja, hörni, nu har jag varit och grejat lite här och varit lite elektriker och så. Jag har äntligen fått ner den där listan. Jag satt en stor skruvmejsel mellan listan och så drog jag ut dem. Så att, ja, skam den som ger sig. Men ni ser ju den här eldosan, den har ju varit högt och så hade jag ju sladden. Nu bara skruvar jag fast den provisoriskt där med det jag såg. Men jag fick då av den där och sen så ska jag flytta ner den här och försöka sätta den på något lämpligt ställe. Kanske där. Då kommer inte sladden i vägen.
borra upp ett nytt hål för den där och sätta den där under istället. Hade jag tänkt. Jag har ju skruvat el förut så ska väl inte vara något problem. Men sen har jag ju den här andra sidan kvar. Där är ju ingen el, tack och lov. Batteriet har jag satt dit nu då på golvet. Bara kolla så att det passar storlek och så. Och sen när jag börjar såga skivor och så vill jag ju ta bort det där nu då. När jag ska såga av här. Den där. Jag vill inte ha något sågspån och något sånt där, så jag ska täcka för batteriet lite grann. Så att det blir så båsigt. Så jag har bara satt fast det provisoriskt bara för att se. Sen måste jag fixa lite större skivor på. För jag vill ju ha en ovanpå, men jag vill också ha öppet. Så det får lite luft. Ett batteri ska ju inte vara instängt. Det är ju brandfara. Så man måste tänka på allting. Så att jag tror jag kommer att lämna hålrummet där. Vi ska se nu då. Där. Att det får lämna öppet mot garaget. Så får det lufta. För det kommer ju att bli en vägg här nu då. Bakom batteriet. Och så. Det är meningen. Jag har ju köpt en liten sån här portapotti. Så att den ska komma här ute nu då. Så jag har köpt sån här långt gångjärn som jag kommer att bara ha bänk och fälla upp. Så att inget märkvärdigt som så. Så nu ska det väl här bli bra nu. Sängen nu. Jag fick faktiskt tag på. Det var impregnerat, men då håller det då. Då behöver man då inte vara orolig att det går sönder. Det är mycket hållbarare att borra och skruva i alla fall. Men vad kan det vara? Ja, 34 kanske. Och så är det typ, vad kan det vara? 14 ungefär. Litar inte på det jag säger. Men ish måtten. Så att då kommer jag att sätta fast de här på de samma ställe som de där 45 x 45 var. Men jag kommer att sätta med vinkeljärn längst ner. Så att här sätter jag väggen och så kommer jag sätta vinkeljärn så sängen blir så låg som möjligt. Så är planen. Då kan jag ju, om behov känns, så kan jag ju flytta upp sängen sen. Om jag tycker att nej, men det där blev för lågt, då flyttar jag bara upp den. Det är inte värre än så. Ja, så nu ska jag ge mig på den andra då. Och skruva el. Ja men hörni. Ja, då så. Då har det hänt lite grejer här. Jag har äntligen fått bort det jag ska göra idag. De har ju småbarn här, grannarna, så att klockan är 7 på kvällen. Så jag kanske ska vara lite snäll, det är vardag. Men jag har bort balkarna där. Jag har flyttat eldosorna. Den där var ju där uppe. Den där svarta var där uppe. Och den här vita, den var ju där uppe. Så att nu har jag flyttat om dem där. Så att det inte kommer i vägen. Och så de här kablarna sen ska jag lägga längs väggen. Så de inte är i vägen. Och så har vi ju den här då. Jag fick ju äntligen bort den där listan. Allt löser sig när man har en stor skruvmejsel bakom och våldar på medan man skruvar bort. Så. Och sen var det de här stolparna på bägge sidorna
De var ju lika uppe hit, därför det var med vinkeljärn som höll upp sidobalkarna. Så de har jag sågat av. Det är sån där lämplig höjd, bara så att jag kunde ha sticksågen som en liten guide här. Som kunde ligga emot så att inte var bara lösa och börja hoppa. Ja. Och nu sen, de där 2 balkarna ska ju sågas av så att jag kan få en 4x4 och ligga ovanpå som blir stommen av bänken fram till. Sen kommer det ju bak till också. Men ja, nu hade jag tänkt att måla. Jag vill ha det just då fint där bak. Och jag hade varit och köpt färg idag till skåpen här. Men jag vill ju inte ta av den därför det var bara 2 liter i en burk. Och det var hemskt dyrt. Oj, hemskt. Men jag hittade i gömmorna här från säljarna till huset. Vem vet hur gammalt det här är, men det spelar väl ingen roll vad man slabbar på för färg i ett garage. Men det saker jag har gjort. Men det här är våtrumsfärg. Ja, det kan ju bli lite fuktigt här så då målar jag det nu och så blir det som det blir. Men det blir då bättre. Men god morgon! Ny dag igen. Stiger upp väldigt tidigt idag. För det här är sista dagen som jag har ledigt innan jag börjar jobba 5 nattpass imorgon. Om jag ska jobba natt så måste jag sätta på larmet. Annars så är jag ju rädd att jag ska komma för sent till jobbet. Jag kan ju fastna i sånt här. Hörrni, igår kväll så målade jag ju i garaget. Så här blev resultatet. Ljust och fint. Ni ser, det är lite fin lid här. Jag har inte börjat ta stora penseln och måla vitt på alla möjliga konstiga ställen så att det blir en liten fin snickarpensel. Jag har många sådana så att sen tar vi detaljerna med målningen. Det finns nog någon timme här och var på kvällarna som jag kan fixa det. Oj vad det blåser. Hörni, nu kvar sen så ska jag ta bort de där klämmorna. Jag hann inte igår kväll där uppe vid fönstret. Jag ser dem dit. Och så har jag sån här spray, adhesiv, som man ska få fasta där, filten. Det är ju som rackarns, det tar ju överallt. Så att jag får sätta någon pappskiva bakom. Så att inte där åker i framsätet. Så blir det. Men hörni, jag vill tacka alla som prenumererar. 10 stycken. Oj, det blir man glad av. Att prenumerera, det är gratis. Man behöver inte betala någonting. Så jag säger gärna att ni prenumererar. Det boostar ju min kanal. Och att ni gillar videorna ni tittar på. Det boostar också lite. Jag gör ju det här bara som en kul grej. Jag får ju inget betalt. Har ju inga samarbeten eller något sånt där. Utan jag gör det här bara för kul. Så att, tusen tack alla ni som tittar och prenumererar. Så ses vi i nästa video.